Ja, nu är vi ju här allihopa och jag vill passa på att tacka er så hemskt mycket för den här utbildningen som ni har gått igenom. Det vi ska ha med oss med det här är att där ute nu, vi som kommer jobba tillsammans, hälften av oss, vi gör det här dagligen, vi är professionella på det här. Men hälften av gänget kanske gör det här för första gången. Och ingen kedja är starkare än den svagaste länken. Så att det gäller ju verkligen att vi hjälps åt, att vi stöttar varandra, så kommer det här bli ett fantastiskt event. Jag får många gånger frågan, varför SkiStar är så involverad i det här? Och jag skulle egentligen vilja trycka på två saker. För det första så är det ju att vi står bakom till fullo den här visionen, Inspire the World to Ski. Det är våran framtid att så många som möjligt ska åka skidor, oavsett om man tävlar eller om man är gäst i våra skidanläggningar på SkiStars destinationer. Det andra som är viktigt är att vi är presenting partner till det här. Och vi vill att fler människor ska upptäcka SkiStars alla destinationer i Norge, i Sverige och i Österrike. Därför har vi gått in som presenting partner för att nå ut med budskapet Discover the World of SkiStar. Så att alla de här 700 miljoner tv-tittarna ska uppleva och se våra destinationer och i framtiden komma till oss som gäst.